Ja, Hilda Melander, det blev en ny Fed Cup-match. Börjar bli van? Ja, lite mer. Ja, tuff match för er, men hur upplever du annars veckan och vara med de här tjejerna och att vi fick vinna? Det har varit jätteroligt och alltså, jag har fått jättebra lärdomar. Kollat på bra tennis och sen den här härliga teamkänslan som vi har. Ja, det har varit jättebra. Jag frågade Ellen samma sak, jag frågade dig också. Hur annorlunda är en sån här vecka träningsmässigt för dig? För det är nya sparringpartners, nya spelare som du inte har i vardagen hemma. Nej, alltså det har blivit mycket jag och Ellen som har kört. Så ja, det har varit jättebra träning och ja, vi har bara kört på vårat egentligen. Vår samma fys, eller vårt fysupplägg och ja, tränat så gott det går. Du har ju tagit kliv på rankingen, nu kommer en grusperiod, nu med några tävlingar på hemmaplan. Vad hoppas du av den här, ska vi säga, utesäsongen? Att jag blir en bättre tennisspelare. Bygger på mina styrkor och jobbar med mina svagheter. Ja, helt enkelt bli bättre. Har du satt upp någon rankingmål? Nej, det har jag inte gjort. Vad tänker du om tävlingarna i Båstad som kommer? Du var ju där i fjol också, Tella. Ja, så jag hoppas ju att jag får chansen att köra igen. Och sen, ja, det är bara go for it liksom. Lycka till. Tack så mycket.